home alone that evening with the trouble and a heavy mind. Sometimes it does too much drinking or too much thinking, but Jack, he's a stand-up guy. Jack has been doing some business. Jaha. Vad är de? Okej. Tre chanser. Ja. Det är verkligen inte lik dig om man säger så. Okej. Då borde han ju fan veta vad som gäller. Vem gäller det? Nej. Ett jävla pucko som inte betalat. Han har ändå fått tre chanser på sig liksom. Tre chanser? Ja. Sen tror han att han kan förhala det bara för han är vän med familjen. Vilken jävla idiot. Ja, jo, det kan man ju säga. Du. Jag funderar på en grej. Som? Har du någonsin funderat på... lägga av med den här skiten eller? Lägga av? Skulle inte tro det. Det går ju grymt bra för oss nu ju. Dessutom gör det ju riktigt, riktigt bra med cash. Så nej, det har jag inte tänkt. Ja, jo, viska. Det är ju sånt. Det är ju en jävla massa risker också liksom. Det är det ju med allt. Kanske dags för ett vanligt jobb nu liksom. Stan, eller? Jo. Alla dog ju liksom. Men vad fan, ryck upp dig. Du tänker för mycket. Men vad fan ska jag göra då? Som göra som du då? Bara köra på liksom, eller vad fan? Ja, men det är ju självklart. Jag är ju grym ju, jag är en förebild som människa ju. Föredöme. Det vet ju alla. Jo. Ja, visst. Det är fan sant. Jag måste utmana mitt jobb och sköta. Cashen snart. Den jävla kärringen tog bilen och stack. Jag hade alla grejerna där, jag ska sälja dem. Kossan vet ju fan inte ens hur mycket sakerna är värda.
Tror du att vi är helt dumma i huvudet, eller? Fan, det är inte så jag menar. Jag har varit med familjen länge. Alltså, jag gör allt för dem. Du, jag tror inte att din chef tycker om att bli lurad på stålar. Jag tror att han har omvärderat den så kallade vänskap nu. Ah! Jävla idioter, jag ska betala tillbaka, jag lovar! Käften! Alltså, han måste verkligen ha gillat dig. Jag har aldrig varit med om att han har gett någon tre chanser förut. Han hade verkligen tålamod med dig. Du är den första. Och den sista. I'm wondering why is gathering clouds to a storm, another farewell just sent me to hell, but no one can see if I'm mourned. Soon the rain will slow down, the streets of this old ghost town, and there's nothing you or I can do.